Nummer 10, eh, blandade övningar. Eh, kapitel 1, Matte 2C. Läs som ni ser där. Vi har ekvation 1 här. Ekvation 2. Och ekvation 3. Det bästa ni kan göra om ni kan eliminera ah, X. I, det är jättebra att eliminera ja eh, genom att använda, om vi kan använda ett och uh, två kan vi eliminera i. Så har vi x där det med i, adderat med z är lika med ett. Och sen har vi x där det med i, adderat med z är lika med ett. Ser ni att den här blir 0 så har vi 2x, och där är med 2z eller lika med 2. Som ni kan förenkla den genom att vi vidare med 2 så har vi x, och där är med z eller lika med 1. Vi kallar den för 4. Vi fortsätter Vi ska använda mm, 2, 3 två och tre. Så har vi x subtraherat med y adderat med z är lika med ett. Så har vi x adderat med y subtraherat med z. Hoppas att jag inte sagt någonting där som är fel nu. Ja, jag skulle mena så här, x i, I tvåan då x subtraherat med y adderat med z är lika med ett och sen x är därmed i, så x är med z är lika negativ 3. Och den här blir 0, den här blir 0, så har vi 2x är lika negativ 2. Dividerar vi med 2, dividerar vi med 2 så har vi x är lika med negativ 1. Så har vi redan det första, x är lika negativ 1. Om vi går tillbaka till 4 så har vi Z är lika med 1 om det är minus x där. Minus x där. Så har vi Z är Z är lika med 1 subtraherat med x. Så har vi Z är lika med 1 subtraherat med negativ 1. Så har vi positiv 2 istället. Z. Så Z är lika med positiv 2. Det är bara är kvar. Eh, och Då kan vi använda vilken, vilket som. Eh, det är lika bra att använda A. då. 1 menade jag. Så x adderar med Y, adderar med Z är lika med 1. Eh, x är lika med negativ 1, adderar med Y och Z är där med 2, är lika med 1. Så Y adderar med 1 är lika med ay adara mat. So, ya? a negative 8 o negative o positive 12 will be positive 8. Ali -like 8. So, harin may minus 8, minus 8. So, i ali -like 0. I ali -like 0. So, tita ang til. So, may aghar negative 8 o, o positive 2 are at and negative at, book, negative ja. four, negative three,